Ruler unmarried. Vem skulle vi kunna gifta oss med här? Finns det något barn jag skulle kunna gifta med? Det hade ju varit hemskt men också roligt samtidigt. Hon är homosexuell och lastfull. Det kan säkert bli en roligt förhållande. Det kör vi på. I guess we can't för att det är med i vår grej. Nah, shit. Vi har inga fler att kidnappa. Jag vill inte vara din kommentar. Jag kan ju dö. Jag är en feg människa som ska gömma mig i skuggorna och mörda folk när vi inte tittar. Och det tycker jag håller mig också. Långt framöver. Nej, Tempest vinkar för mig. Jävlar vad sjukdomen drabbar in här nere. Jag har inte ens byggt ett sjukhus i min provins. Men egentligen, vi prosperar ju inte heller. Så det kanske inte är det viktigaste i hela världen. Ja, om en stad skulle vara bra. Du skulle få så mycket pengar. Your son, han har växt upp och han blir inte så värdelös. Ja, yeah, sure. Ja, yeah, man, sure. Fast det är ju basically dig vi skulle vilja hålla på och greja med här nu. På grund av att du skulle kunna bli en sån här bra gubbe som lär dig visdom och sånt. Fan, båda mina söner. Vi behöver fortfarande få dö på vår äldste son. Kan du typ låsa in dig bara? Du kommer se som en tyrann, men det gör ingen skillnad för people hate me och så mördar min egen son. Jag är ju redan hatad av alla. Så vad skulle du göra skillnad ifall jag blir mer hatad? Jag vet att jag mördar min egen son och det är ju högst ifrågasättbart, men I don't want him to inherit. Och jag vill basically, skulle jag typ kunna få dig att take vows och sånt där. Och någon av er måste jag kunna skicka till kyrkan helt seriöst, om vi ska göra en biskop här. Ja, det kan vi göra. Så han är ju bra på lies och sånt. Men om vi skickar dig till kyrkan och blir biskop, då kan inte du ärva mitt land. Det vill säga att vi gör så, det betyder att du kommer ärva. Och så behöver vi bara kidnappa den här mörden. För att det är enklare att kidnappa och mörda än att faktiskt planera att mörda. Ironiskt nog. Då blev vi av med en son och sen låser jag in min äldste son och mörden direkt. Jag skulle kunna till och med lura den och göra någonting och döda den. Men vi måste fortfarande bedöma chefer. Okej, de här sjukdomarna kommer närmare. Nej, min fru är gravid. Hur gammal är jag? 40. Jag tror det var mycket äldre då. Men jag kommer troligtvis bli det för att jag äter upp mina barn. Det är bra att du blir gravid för alla nya barn kommer att ätas. Okej, sjukdomen här, stäng grinen. Jag ska fan inte dö en jävla sjukdom. Eller mina släktingar ska inte dö. Jag kan ju bara göra dark healing. Excellent, bra, då gör vi sacrifice to Satan. Alla vet att jag är en satanist ändå. Och därför att du var en präst så blir perfekt. Bra, nu kan inte du ärva, för nu står det här va. Det kommer delas upp mellan inte han. Då ska vi bara ta hand om vår äldste son här, som jag skulle vilja abducta ifall det gick. Order to take vows. I Sandmer, alltså det, jag skulle ju kunna imprisonate dig och döda dig. Och du vet, jag kan låta dig leva, men då måste du ta dina wows. Du liksom lägger det här bakom dig och börjar göra, vi sacrifice to Satan. För då får de inte minuspoäng för att jag dödade en kinslave, för de vet inte om att jag gjort det. Så, nu har vi en ordentlig ruler här och det är han. Den andra är ju biskop, jag kan säkert få under slutet vara biskop. Det är lite jag 100% på att göra början, för det är bra learning. Du ska ta över mitt rike när jag inte längre lever. Här har vi en nunna, blir inte det bra? Hon är trög. Okej, vi kanske kan ta någon annan än den. Kom igen, ge oss några bra med points. De kan ju vara unga och sånt, vet du. Saftiga små barn. Vi tar learning, för det är det vårt land kommer safta på. Hon är... Hon är ju anställd hos mig, så sure, why not? Gifta dig med henne. Skaffa många barn, lev lyckligt. För det betyder att han ärver alla titlar. Och det är så mycket behagligare. Vad är du grinig för att jag dödar din släkting? Ja, och jag blev sjuk. Nu ska vi se hur svårt det är att bli av med sjuk. Booga, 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 booga! And guess who's healthy again? Men vänta, det fungerar inte. God fucking damn it! Dark healing again! Jag antar att vi kan göra en familj här. Vad vill vi ha? Vill vi ha en katt som gör oss ännu bättre på intrigue? Eller ska vi bli mer på learning och sånt? Det skulle till mycket bli bättre på slöss. Raven, jag menar finans är väl bra. Vi får väl satsa lite där så kanske vi kan ha fler provinser. På tanke på att på något sätt så ska vi försöka lura in den här dottern och göra någonting. Men därför att jag har... Är jag ännu sjukare så är det nog dags att vi stänger dörren här. Sealit! Bra, jag fick jättebra behandling av den här jävla gubben. Det är väl tur det. Kan vi döda min chef här snart eller? Sluta vara i hiding! Taint! Dö med dig, din jävla! Hugga buga! Jag ska få dö på det. Du har levt lika länge som mig. Mässling. Och jag kan inte göra dark healing på mig. I'm pretty dead. Men jag har väldigt med health också, så jag kan leva väldigt gott på det också. Kom igen, har du blivit sjuk eller? Goddammit, jag fick en son. Det betyder att jag måste äta upp dig. Nom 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 nom. Så nu uppdaterades tiden när jag kan äta. Slut och grin, du har varit helt utsökt. Massa blessings här.
Det här är en dotter, henne legitimize jag garanterat. På tanke på att jag kan äta henne senare på grund av att hon kan inte ärva, och vilket gör väldigt bra för mig. Nej, jag har stängt ner menyn, det är ju han som ska vara marschall här. Jag kanske skulle använda min spymas, men whatever. Gissa vem som dog, gissa vem som har välje konflikter här. Det betyder väl att vi kan starta vår faction till slut. Perfekt. Är det någon släkting här jag kan klämma in? Nej. Då tar vi bara elektiv här. Och så hoppas jag att folk joinar mig. Jag vet att jag är gömd här inne. Så vi har ju mycket mer soldater än vad han har. Och jag kan ju köpa soldater när som helst. Bara folk inser att de vill joina det här så blir det perfekt. Vad är det här att han anslöt sitt land? Council support. Nej, fuck that. Eller jag skulle ju... Jo, vänta. Jag skulle ju kunna supporta bara så han skulle kunna vara med i mina hemska planer. Här har vi en unge, your leash. Oh, en unge var allting. Vadå, dog den här gubben det första som hände? Ja. Om du dör så ärver hon. Är inte jag en min unge typ gift med någon av de här? Nej. Jag får med att det var planerat att han skulle vara det, men det blev aldrig av. Oh, gift med en kung. Nästan en kejsare. Oh, Pippin. Det är ju kungen som är gift med min betrodd med min dotter. Fast det är ju ett vanligt jävla äktenskap som min fan bryr sig. Yeah, let's fucking make him sick. Ooga booga booga. Det gör så att det sprids ut bland alla kvinnor och då blir det uppdelat landet och då blir det mycket enklare. Titta, här sitter de pajlade kroppar, ja. Det blir perfekt. Det är varenda jävla. Jag får tänka på att jag är mässling så jag har inte hur mycket tid som helst och håller på med saker jag gör. Då också har jag fått väldigt mycket hjälp av grejer jag gjort där, så jag borde ju överleva det här direkten. Jag kan inte kidnappa dig. Ja, jag vet att jag är en sån här jävel. Bra, nu fick du ännu värre mässling, precis det du förtjänar. Därför att du är ett barn så borde du inte överleva det här. Mild treatment, det betyder att det är ännu större chans att du kommer gå riktigt åt pipsvängen. Min dotter är sjuk. Court physician, ta hand om det här. Oj, jag har ingen. Ups. Du skulle kunna göra det, för jag litar på dig, för då får du lära dig lite grejer. Vi behöver commanders här också, det har varit lite snårt med folk som skulle kunna driva mina arméer. Ta hand om här så sjukdomar kommer förbi så vi kan bli friska. Det är en epidemi, vi kommer aldrig dö, här är jag friskan. Kan jag göra dark healing? Jag kan göra dark healing, gör mig frisk. Kom igen satan. Doubts have been expressed in court where we truly have the skill and ability required to serve the king's regent. Rally support. Abdicate, jag ska fan inte abdikera. Det är jag som är regent här och bestämmer. Så jag blir av med mässling, så jag är frisk. Det betyder att jag kan driva igenom det här kriget. Jag vill ju att den här jävla ungen ska dö, och det är därför jag sitter här. Det börjar Viking Age, det betyder att de kommer börja raida våra kuster. That's not good. We need our coasts. Very likely to follow your lead. Jag vet att jag får låsa in dig och sånt, men kan du bara sluta med din plott? Jag skulle till och med kunna göra dig frisk, vilket jag bryr mig. Ask to leave court. Är min fru sjuk nu? Kan jag inte göra dark healing på dig också? Dark divorce! Så, ta hand om den. Min pojk får ta hand om den. Nej! Just det, jag trodde att han hade dött på grund av sjukdomen. Sen kom jag på att jag åt den. You know, that great father. Min kära dotter, skulle du liksom... Barnbarn, skulle du liksom vara intresserad av att... Ge titeln till någon som förtjänar det? Du är liksom mitt barnbarn här och jag tänkte att det var inom familjen och all good. Öj, det börjar försvinna den här jävla epidemin så vi snart kan öppna grinden igen. Vad fan, är du frisk nu den jävla? Jag hade för mig att jag blir sjuk. Ska vi mörda dig kanske? Nej, vi har så mycket support, det blir helt perfekt. Allihopa samlas här runt, vi ska mörda en unge. Oh yay! Oh boy! Ska jag kunna ta min egen barnbarns pengar genom att låsa in den hela tiden? Ja, ja, call the court physician. Han har 2000 soldater, jag kan garantera att köpa en armé som kan slå ner den, men det är just det, jag måste köpa en armé. Yeah, sure, orgies are always fun. Ja, vi får gärna göra det en gång till. Jag menar, du är redan med mig här. Är du med i min faction? Would you like to be in my faction? By favor, vad händer om jag ger dig 56 spänn här då? Eller ja, de pengarna jag gav mig. Så nu är du skyldig mig en nu ska jag ask to join faction. Nu kommer du joina det på grund av att du är en favor. Och det betyder att vi har en till som är med mig och han har en mindre som är sig. Så det kommer bara krig med de här provinserna. Jag har fått barnbarn. Hell yeah! Jag fick två barnbarn! Hell yeah! Lärare ekonomi båda två era jävla dretungar. Det första det händer som ni kommer ut. Ni är 0 år och kan knappt prata, men då fan ska ni kunna multiplikation. Shut the gates. Vadå, har vi redan öppnat dem? Ja, whatever.
Kanskje derfor blir det så mange sjuke. Jeg blir bra på å prate, det er perfekt, og da kan i alle fall Nora tykke om meg. Så, det betyr at jeg tykker at det er dags at vi presser igjennom det, for vi har penger, vi har 300 guld, hvilket jeg bryr meg skulle vi kunne kidnappe noen ekstra, typ deg. Det känns så dumt att kidnappa min egen unge, men då är jag ju säker på att hon inte kan göra några hemskheter. Vilket jag bryr mig kan jag säkert göra att hon gör lite vad jag vill. Ja, jag får henne att gå med min order, perfekt! Vi ska ta Mercia här och bli kung en gång för alla! Approve the scheme! Hur svårt är det att kidnappa min... Ja, det var inte alls. My granddaughter. Då ska vi se här, bla bla bla. Introduce to Lucifer's order. Du vet att du älskar farbror, farfar Trasan här. Hmm, vi gikk ikke med enn. Jeg gjør demonic possession da, så vi bare har noen kontroll over det. Jeg mener, nå er det 4 år, det er liksom dags å ta kontroll over det, for da kommer han sikkert gå med i min faction. Jeg betaler den andre for å gå med her, og jeg mener hvor bra det var, men jeg slipper jo å okkupere provinser. Vi behøver elektiv, så folk kan begynne å røste opp meg, og blir jeg opprøstet, så kan min så nerve å drive det hele landet ordentlig. Approve the plan. Oi, vi skal møle kungen. Hell yeah! Wounded. Possessed. Ja, jeg vet at ni fikk reda på at det var jeg, men nå er folk irriterede. Nå kan vi gjøre Lucifer her, så at du går med. Så her slipper vi løs deg. Hvor faen har de ritet opp grensene nå? Ja, det er bare en provins. Perfekt. Forstår ni hva lett det kommer å bli å kape ned den her, eller? 1000 soldater. It's not the biggest, men ja, ni ser ju 2000, men det är ju väldigt mycket mer än vad hon har. Speciellt när jag kommer köpa in mercenaries. So, I think it's time that... Varför ni separerade så mycket? Är det därför att ni är släkt med varandra och styr relativt separat? Eller har ni blivit egna nationer? Nej, ni är helt här inne. Skulle vi få kidnappa er? Någon av er? Nej, det är därför ni är min leash släkting och då får man inte röra dem. Ja, då gör vi helt enkelt så att vi startar den här grejen direkt efter att min unga har insett att hon ska acceptera Satan och jobba för mig. Men nu är det 4 år och då är hon tillräckligt för att vara med i Lucifer's Order. Bra, då kan vi göra ransom så jag får pengar för att driva det här kriget. Jag stal pengar från den andra skatten. Bra, det betyder att hon har gjort den dreten. Är du fri nu då? Det betyder att vi skulle kunna få dig att gå med i Form Alliance. Hell yeah! Why not? Du är ens min dotter. Eller mitt barnbarn. Och då kan vi basically använda det för att stå och göra den här grejen. Bra, nu har vi en allians. Kan du gå med i min faction nu eller? Det sa jag. Nej. Oavsett vad, nu är det dags att starta hemskheter. Vart har vi det här att vi demander? Demand elective. Nu går du med på det. Nu är det jag som bestämmer det förbannade riket. 420. War it is. Inga bekymmer. De här lilla provinserna kan jag latta ner. Du. Jag hoppas att du inser att det är mig du ska fungera. Tainted touch, vi skulle kunna göra alla sjuka. Dräm upp armén och så recruiter vi lite mercenaries. Oh, vilken armé vi fick. Ja, det är därför han räknades som vassal på grund av att jag räknas som en kung i det här laget. Jag tror nästan inte vi behöver bygga upp en mercenary-armé. För jag menar den här armén kunde slå ner deras det första som händer. Nej. Om vi inte gör så här då, att vi attackerar från 2 fronter. Så nu vågar han inte längre, perfekt. Du skulle kunna springa ditåt, medan du skulle springa ditåt. Okej, det blir utrotat det första som händer. Men det här borde vi klara av att göra. I värsta fall så köper vi bara mercenaries medan som står här och slåss. Så, 2000 mot 1400. Ja, det blev första delen av armén avrättad. Nu följer vi efter den armén för vi får mycket mer warscore, för då kan vi ockupera mer än vad den här kan göra. Det är någon rebelljävel som vill ge efter sig med mig bara för att hålla på. Min dotter har blivit indiskret gravid. Yeah, you're still alive. Jag förlorade prestige, god fucking dammit. Jag vill inte pröjsa någon för att ta hand om er och hon blir chased och hon förlorar en health. Men jag vill inte... vi förlorar prestigen. Min dotter var ett barn ifall hon vill. Herregud, det är ju bara lite trevligt att hålla på. Jag menar, du kan ju bara kolla med mig som hade älskat inne med flera härskares fruer. Specifikt, det var väl lite oortodox om jag skulle kunna beskriva. Det är en gris på min flagga, men vi ska hålla elektiv för då kan de rösta på mig. Och det är det som är viktigast. Vad tur att du sprang till provinsen jag tänkte döda i. Jag får skicka någon i hiding här. Så... Ska vi bli never surrender? Det är moral, det är ganska bra.
Leading for direct leader skulle vara bra, eller organization. Movement speed och retreat. Alltså movement speed behöver vi inte lika mycket, men direct leader skulle göra väldigt mycket. Men defensen är ju väldigt bra, för då kan vi driva strider mycket längre. Så, då gör vi det. Nu är vi lite aggressiva och så ockuperar vi det inne i provinsen. Vi behöver inte ens köpa in soldater. Och det kan vi garanterat göra, fast vi borde verkligen kidnappa för att ha råd med mer. Kan vi inte typ bara kidnappa dig straight up? Ska du kidnappa mig? Dig då? Bra, där kan jag sitta och kamma ut pengar över nu hela tiden. Bra, ockupera det området jag inte bryr mig om. Då ingen kommer tycka om mig som monark ifall de röstar upp mig. Men det gör ingen skillnad på grund av att jag kommer vara en hemsk monark. Och ta allt deras land och ge till min familj. Sen kommer jag hoppa ner för ett stup. Och så får min son Trasan, han heter inte ens Trasan Erve. Och han ska bli en påläst individ som ska dra fram oss i vikingteknologins framsteg. På tal om det så måste han troligtvis ta hand om fler vikingrevolter. Ja, den försvann väldigt fort. Vi kunde ju fått Scotland Forever här med oss. Riket tillhör mig, jag är en count. Jag har mördat, jag har smyget. Jag har gjort de mest hemska sakerna för att komma hit. Så jag förtjänar att du kan lika gärna vara sådär. Det är inte pointless, jag har alltid lyckats med ödefolk. Min fru är gravid och du är inte mässel längre. Hur fan kan jag göra dig gravid? Jag trodde du var homosexuell. Jag antar att du inte kan stå emot min charm som ond härskare. Excellent, då har han inlåst. Och vad gör Trasan då? Jo, vi releaser dig. Nej, ransom. Åh, bra. Det här kan driva kriget ännu mer. Oj, det gick inte bra i särskilt byggnaden. Vi borde verkligen bygga ut den här staden mer, men vi antar att vi kommer göra den här. Var det någon som gick med min faction? Nej, de gjorde en egen här. Backstab. I will let it slip this time. Nej, who the fuck cares? Ni får hålla på vad ni vill med. Det är jag som är den onde jäveln här. Och ja, vi kan betala 7 spänn för lite prestige. Ja, det är inga bekymmer. Det viktiga är att vi låser in dig igen så vi kan få mer 70 spänn. This is so broken. Det är för lätt att kidnappa folk, men jag tror att det är mer för roleplaying grejer. And man, it's really fun. Oh, mer pengar. Anställ inte jag dig som steward nu, eller? Hallå? There we go. Overseas construction, för vi kan inte få någon teknologi förrän jag blir en kung eller högre. Och jag menar, vi kommer ju närmare för varje dag. Ockuperar och ingen bryr sig. Jag gillar att hela deras eget land. Allt jag har gjort att mörda och planera och smyga ihop några enstaka provinser till mig själv. Vi ska nästan sluta med Gravelkamp, för vi får ju ingen extra drätt på grund av det. Lås skulle vara bra. Nej, det är inte pointless. Han har nyss varit inne där. Det var så trevligt. Vi satt och drack kaffe och åt finska pinnar. Det var alltså inte finska pinnar som i choklad, utan det var legit fingrar. Den här ungen måste jag tyvärr äta, min kära fru. På grund av att ingen annan får arve förut av det. På grund av att jag behöver ens uppdatera så jag kan leva längre. Bli, vad griner du ska vara. Allt vad jag gjorde var att äta dig levande. Åh, vad färsliga för det ska vara nu för tiden. På min tid kunde du äta barn utan bekymmer. Ta hand om den här jävla banditen. Åh, god, jag blev skadad. Jag kanske inte borde vara med i själva striden. Någon som vill ta över? Ja, det blir bra det. Du tar hand om det. Jag vet att det är inte min revolt, men jag skiter i vilket. Bara vi slår bort dem med grejer. Det är inte pointless. Det vet ni själva att det inte är. Vi kanske till och med skulle kunna lyckas fånga när hon gömmer sig här borta. Men det är ju en extra lite årskull vi smyger på. Så, nu kan vi säkert få 70 spänn. Vi har gått plus i det här kriget. På grund av att vi sålde den här jävlen mitt i allt. Ja, 8% till gjorde vi någonting. Vi kan väl plocka tillbaka Oxford här då och mätta på allt. Oj, nu röker vi in i en annan badit. Fan man, det ska gå i vägen hela tiden. Vi är 10 mer så det blir perfekt för att plocka ner den här. Jag bryr mig inte egentligen om den här, men sure, tycker den är roligt, gör vi Lucifer. Och sen bränner vi kroppar så ingen får reda på att vi har gjort det. Och så slår vi ner den här. Och när det är 5% så får vi exakt allting vi behöver för att fungera. Titta, det gick ju visst, han är inlåst. Everybody's happy. Nu regner in i mitt land, det är godkännligt jag för 5 öre. Och kriget är nu färdigt och då har vi elektiv. Nu ska vi bara se till att vi röstar fram den som förtjänar att vara kung i det här landet. Och det är ju såklart Trasan den opolitliga. Och jag hoppas att ni röstar med mig också på grund av att det måste ni göra, annars dödar jag er. Se, jag har ju 2 röster redan direkt. Vänta, någon röstar på honom? Vilka är det som röstar på han? Queen of West Francia? What? Queen of Mercy, vadå, vad är det här för en jävla grej? Varför röstar de på han? Vilken drottningen, är hon släkt med den här jävla drottningen? Röster du dock på mig? Det är den viktigaste frågan här vi får kolla. I Heritage är det grej, har du blivit sjuk då eller? Disfigured! Yeah, leper, det här kommer ju bli väldigt trevligt när han ska ärva tronen. Men då i alla fall, jag har barnbarn som kan ärva, det kan vi leva med.
Goddammit. Jag lämnade min unge fri en stund och de förlorade hela käken. Så vi måste tänka efter här med hur vi har tänkt att plocka den där tronen. Du, vilka är det som röstar på mig? Count. Jag trodde du gjorde vad jag tyckte var viktigast. Countess of Warwick. Det är alltså min jävla dotter det. Jag märker att de inte röstar på mig här. Men vad händer om den här människan råkar dö? Take the touch.